Oh my god. Programmet presenteras av betsafe.com. Massak här från MMA Nytt och Studio MMA. Med oss har vi Omar Bouish från Stockholmläget. Det är lugnt, du själv? Det är bara bra, ja. Det är bara bra. Vi landade igår. Presskonferens för UFC 148. Anderson Silva. Kjellsonen. Det mesta Kjellsonen sa, eller han marknadsförde sig riktigt bra som vanligt. Anderson Silva sa, yes, no, kanske, typ. Han kände sig riktigt förelämpad. Ni som såg slutet, han såg ut att vilja klappa till honom. Han höll på mycket. Han såg arg ut på riktigt faktiskt. Han brukar inte säga sådär. Så att vi får se. Frågan är ifall det påverkar hans fighting bara. Det är det jag undrar. Han satt med fingrarna så här. Han kunde inte sitta still. Är det därför han kallas för Spider eller? Nej, jag tror mer att han är lite stressad och lack och redo för fighten. Ja, jag tror. Vad tyckte du om presskonferensen? Ja, kul. Jätteroligt faktiskt. Jag vet inte om ni hör oss, men det är jättemycket folk här fortfarande. Presskonferensen tog slut för en minut sedan. Och massa kring röstkor. Och jag har ingen röst kvar. Det är på grund av... Någonting. Exakt. Vad tror du om matchen? Åh fan. Alltså, än så länge. Jättesvårt vad du fick, alltså. Vad du såg av presskonferensen? Anderson Silva gjort lugnt och intryck och sådär. Och han är ju hypad hela den biten. Men jag vet inte, Chassonen tror jag ens... Jag vet inte, han hade svårt för honom sist. Nu fick man ju se alla klipp från förra matchen. Och jag menar, det var inte bara fluk. Det var ju inte så att han liksom så här lyckades med en smäll bara. Han gjorde om och om igen. Så att vi får se ifall det stämmer att han som ser vad var skadad. Men om du ska betygsätta matchen bara genom att ha sett presskonferensen. Kjellsonen. Ja. Jag tyckte Kjellsonen vann allting i hela presskonferensen. Ja, för att han var mest aggressiv och han vann på ord. Men när det kom till... staredownen, ja. Då tyckte jag att vad heter det, Anderson Silva vann. Alltså, han såg ut att vilja döda honom. Både ja och nej. Jag tror att Kjellsonen är ute efter att få honom att bli lack. Ja. Han har ju absolut lyckats. Definitivt. Alltså, jag tycker att det är hans grej att försöka få honom att bli sned. Så att, Så du tror att det är en del av hans gameplan? Jag är helt övertygad om det. Helt övertygad. I sådana fall så är det redan 1-0 till Kjellsonen. Ja, precis. Det var jag tror. Alltså, jag är helt övertygad om det. Hela hans sätt att vara samma staredown, han skiter ju det. Han ser ut att skita i det, han är där för fightas. Medan han har fått en som Silva bli personligt engagerad i det. Men du tyckte inte han såg lite nervös ut? Vem? Kjellsonen på slutet där. Båda två är nervösa och jag vet inte, jag har ingen referens om, jag känner inte dem privat hur de är. Nej. Som person. Så det är svårt att säga hur de ser ut, hade jag känt dem? Han gick ju fram till honom och så blåste han på honom, på hans ansikte, och så sa han någonting till honom. Men jag tror att det känns som att han tycker att det är någon mening med att hålla på och fortsätta. Han har gjort sitt. Ja, precis. Så jag tror att han har lyckats med det han vill ha lyckats med. Tror han har gjort det här med meningen och så här, hålla på det här tjafset, knappet. Självklart. Ända till nu och så slutar han. Självklart. Det är då, vad heter det, Anderson Silva taggar till. Men det är då han inser att nu har jag förlorat. Han gjorde samma sak förra gången och lyckades med det. Alltså ingen snack om saker att han kom innanför skinnet på honom förra gången. Och det har han gjort nu också, om inte ännu mer den här gången. Jag menar, Anderson kunde knappt sitta still. Han satt och fingrar och trumma och tittat åt alla håll och sådär. Jag menar, jag säger inte att Anderson Silva är rädd, men däremot tror jag att han är jävligt lack. Vilket inte är bra när man fightas. För jag tänker så här att han sådde ett frö 2 år sedan i Anderson Silvas huvud. Och idag verkade han ha ADHD eller någonting. Han verkade typ vilja strypa och döda honom på plats här. Jag vet, den här fighten blir superintressant. Jag vet faktiskt inte. Vi kan gå till vilket håll som helst, känns som. Vi på MMA Nytt och Studio MMA kommer hålla på så här varje dag. Uppdatera inför UFC 148. Men så som det såg ut idag så tror jag på Anderson Silva och du tror på Kjellsonen. Vi får se hur det låter imorgon. Ja. Så gott, Sverige. Tack. Programmet presenteras av betsafe.com.